Vibrosense Dynamics har utvecklat en objektiv mätmetod för tidig upptäckt av perifer sensorisk neuropati. Vad det är, det ska Borg få berätta mer om. Kan du berätta vilka Vibrosense är och vad ni gör? Ja, Vibrosense Dynamics, vi är ett medicintekniskt bolag och vi jobbar med att utveckla och sälja produkter för diagnostik av nervskador i händer och fötter. Vad är egentligen sensorisk neuropati? Sensorisk neuropati, det är en nervskada eller nervskador som drabbar händer och fötter. Och det här är mycket vanligt. Vi vet idag att över 500 miljoner människor idag riskerar att drabbas av nervskador i händer och fötter. Och den största gruppen av dem, det är egentligen diabetes. Så att alla som har diabetes riskerar att få nervskador. Det är drygt 400 miljoner idag. Sen finns det också andra sjukdomar som ger nervskador i händer och fötter. Vilka metoder används idag? Ja, det finns några metoder och den absolut vanligaste metoden idag är att inte göra någonting alls. Det vill säga man undersöker inte känseln eller närskadorna överhuvudtaget. Sen då om man kommer in till lite mera specialiserade kliniker så använder de något som heter biotesiometer som mer eller mindre är en elektronisk stämgaffel. Man använder också en vanlig stämgaffel och man använder också små tunna strån som man trycker mot huden som kallas för monofilament. Och det här är ganska ålderdomliga metoder och då de upptäcker alltså skadorna när det är alldeles för sent. Så vad är skillnaden mellan er metod och de metoder som används idag? Den viktigaste skillnaden är att vi upptäcker en nervskada mycket, mycket tidigare än dagens metoder. Vi upptäcker den innan man själv ens känner av det här, det vill säga man har ingen symptom. Men då kan vi ändå upptäcka det och det är det som är viktigt därför att det betyder att då har man möjlighet och tid att göra någonting åt en nervskada innan den har gått för långt. En annan viktig skillnad är också att den är vad vi kallar för operatörsoberoende. Och det betyder att om två stycken personer gör samma undersökning, alltså två sköterskor gör samma undersökning, så får de samma resultat. Det får man alltså inte idag med dagens metoder. Så beroende på vem som har gjort en undersökning så får man olika resultat. Och det är inte bra alls överhuvudtaget. En tredje skillnad som också är väldigt viktig, det är vår metod är vad vi kallar för objektiv. Så tillvida att när man väl har gjort en undersökning så får man ut ett mätetal på hur bra man känner eller inte. Och det innebär att man kan jämföra gamla resultat med nya resultat. Ni baserar er produkt på er teknik multifrekvensvibrometri. Vad är det för någonting? Multifrekvensvibrometri är en teknik som går ut på att man undersöker känseln inom ett brett frekvensområde. Och vi brukar kalla det här för att göra en hörseltest fast på huden. Och rent praktiskt så går det till sig så att man lägger sin fingertopp eller en del av fotsulan på en liten tapp som är stilla från början. Och den här tappen börjar vibrera så börjar man känna det här antingen i fingret eller på foten. Och när man då känner det så svarar man genom att trycka och hålla ner en knapp. Och det som händer då är att vibrationen minskar och när man inte känner längre då släpper man knappen. Och det här förloppet repeteras då över ett helt frekvensområde. Och det som är det unika med just den här metoden det är att i och med att vi undersöker känseln vid flera frekvenser så aktiverar vi alla de typer av receptorer som man har i huden. Och det är jätteviktigt för att man ska kunna få en bra uppfattning om hur känseln är och i sin tur då hur bra neurologisk funktion man har. Därför att känseln i sin tur den är kopplad till nerverna. Så att om man har skadade nerver så får man dålig känsla. Kan du berätta mer om Vibrosense Meter? Vibrosense Meter det är ju vår befintliga produkt som är CE-märkt och den har funnits på marknaden sedan 2007. Och idag så används den mycket just för att diagnostisera vibrationsskador eller nervskador orsakade av vibrerande verktyg. Vad är egentligen bakgrunden till er teknik? Ja, tekniken multifrekvensvibrometri den är upptäckt av professor Göran Lundborg som är handkirurg som började forska på det här i början på 80-talet. Och Göran Lundborg är fortfarande aktiv i bolaget, han är en av huvudägarna. Och vi har då på senare år vidareutvecklat den här tekniken och den är väldigt kraftfull. Hur samarbetar ni med forskare för att utveckla produkterna vidare? Ja, forskarna är väldigt viktiga för oss därför att det finns många olika sjukdomstillstånd som ger nervskador som jag nämnde. Och för forskarna i vårt fall så handlar det om att för att de ska kunna optimera diagnostiken mot en viss typ av sjukdom så måste de forska fram det här. Och det gör vi tillsammans med dem och resultatet får de själva ta del av naturligtvis. Men vi har möjlighet att implementera det här i våra produkter. Så det är en väldigt viktig, ett viktigt samarbete för oss. Om vi blickar framåt, vilka andra tillämpningar ser ni för teknologi och har ni någon plan för att nå dit?
Ja, vi håller nu på och utvecklar ett helt nytt fotinstrument som till stor del bygger på vårt befintliga handinstrument. Fotinstrumentet kommer vara klart för lansering Q4 i år. Och just fotinstrumentet, där fokuserar vi mycket på diabetes, därför att det är en väldigt stor marknad och behovet är väldigt stort. När det gäller övriga sjukdomar så låter vi helt enkelt marknaden bestämma vilka sjukdomar som vi kommer att fokusera på. Så skyddar ni er teknik? Ja, vår teknik egentligen, vi har två olika varianter av skydd här. Den ena skyddet är att vi har patenterat en kritisk del i den här vibratorn som genererar de här vibrationerna som man då känner när man undersöks. Utöver det så har vi också ett referensmaterial och mätalgoritmer som ligger krypterade i mjukvaran som är den del som kör när man gör en undersökning. Vilken är er marknadsvision? Vår vision är att våra system ska finnas på varje öppenvårdscentral. Hur många VibroSense meter finns det ute idag? Ja, vårt handinstrument VibroSense meter finns idag på cirka 30-tal arbets- och miljömedicinkliniker i Sverige och i Norge, där man använder det för att diagnostisera handskador orsakade av vibrerande maskiner. Vilka kunder riktar ni in er mot med era produkter? Vi riktar framförallt in oss mot diabetes. Diabetes är en anledning till att man får den allra vanligaste anledningen till att man får nervskador. Så att där kommer vi se en stor marknad i framtiden där framförallt vårt fotinstrument kommer passa utmärkt. Men det finns även andra anledningar till att man får nervskador. Och bland annat är det cellgiftsbehandling som man får i samband med cancer en anledning till att många får nervskador. Och även där kan vårt system hjälpa läkarna att hitta nervskadorna. Men egentligen så finns det ju andra fler nervskador som skulle kunna hittas på tidigt stadium när vårt instrument står på varje öppenvårdscentral. Hur ser försäljnings- och distributionsstrategin ut mot dessa kunder? Hur får ni produkterna dit? Ja, vi vill nå en världsmarknad med våra produkter. I Skandinavien dock kommer vi att jobba med direktförsäljning till kunder. Men i de andra länderna utanför Skandinavien kommer vi att söka och hitta återförsäljare eller distributörer som kan hjälpa oss med den lokala marknadskännedomen som krävs för att nå en marknad. Hur tar ni betalt för era instrument? Köper man loss dem eller är det någonting man hyr? Vi har egentligen två olika modeller som vi gör, hur vi gör när vi säljer våra system. Ett är att vi säljer en installation där vi tar betalt för instrumentet och mjukvaran färdigt. Och därtill kanske vi säljer ett serviceavtal. Men vi har också modellen där kunderna kan hyra systemen och betala dels en hyra och dels då för varje undersökning man gör med ett system. När kan vi förvänta oss en marknadslansering av fotinstrumentet? Marknadslansering eller pre-marknadslanseringen pågår faktiskt. Till exempel förra veckan så var vi och ställde ut på en mässa som heter Arab Health i Dubai. Där vi dels visade handinstrumentet men också pratade om vårt fotinstrument då, som kommer i slutet på året. Där vi då förväntar oss att vi ska kunna börja sälja detta instrumentet under 2018. Hur många aktier äger du själv i VibroSense Dynamics? I dagsläget så äger jag i storleksordningen 50% av aktierna i bolaget. Vad är din bakgrund? Jag är civilingenjör teknisk fysik och jag har jobbat med produktutveckling i över 35 år. Jag är också medgrundad av VibroSense Dynamics som startades år 2005. Avslutningsvis, varför brinner du för just detta? Det finns ett jättestort behov för den här typen av diagnostik. Samtidigt som jag får möjlighet att jobba med väldigt duktiga och kompetenta människor.